Den 13 december 1989 tog regeringen det så kallade Lucia-beslutet. God afton. I Aktuellt ikväll. Sverige hejdar flyktingströmmen. Budskapet till omvärlden är: kom inte hit. Det blev nu i princip endast möjligt att få asyl i Sverige om man uppfyllde kraven i FN:s flyktingkonvention. Exakt vem som inte längre ska få komma in i Sverige och hur praxis blir är oklart. För det viktigaste för regeringen idag var att skicka en signal till omvärlden om skärpta regler och därmed försöka minska trycket vid gränserna. Regeringens omsvängning förklaras med höstens tältläger och andra nödlösningar för att möta den exceptionella flyktingtillströmningen i höst. Lucia-beslutet som togs i december 1989 var en typ av undantagstillstånd i den svenska flyktingpolitiken, där man kraftigt begränsade rätten att få asyl. Sverigedemokraterna, som vill minska invandringen med 90%, vill införa något liknande. Vi tar mycket fasta på Lucia-beslutet från slutet av 80-talet till exempel. Det var då man satte helt stopp. Ja, förutom för konventionsflyktingar. Ja, just det. Mm. Och det är det vi vill. Men är det aktuellt, menar du? Att det ja, vi befinner oss absolut i en situation nu där det krävs. Ja. Mm.